lyfter dig på vingarna. La mig ta dig dit vår drömmen bor. Herr Mull, vill du ha Tommy Lise som hos dig står till din äkta mak? La mig vara din, följa allt vi sammen flyr. Dagen blir ett äventyr med dig ombord. Ja. Jag vill ge dig allt du tränger. Glömme tid och sted. Och Tommy Lise, vill du ha herr Mull till din lovliga äktefälle? Du må inte glömma mig. Var glömmer jag? Och jag vill aldrig glömma dig. Aldrig. Aldrig, aldrig. Vad sa? Aldrig. Va? Aldrig. Vad behager? Jag kan inte gifta mig med Mull. Jag älskar honom inte. Vad? Tommy Lise!